Hej på er där ute. Hej. Vad har vi lärt oss från igår och från i förrgår? Att man inte kan lita på någon faktiskt, helt enkelt. Det är vad jag har lärt mig. Björkman, är du vaken? Ja, ja. Vi måste börja lägga upp taktiken inför dagen. Men om vi utvärderar gårdagen så är det ju undercover är ju väldigt bra. Ja. Men vi får ta lärdom av att vi måste kolla så att vi är förföljda. Så att vi måste kanske ha flera SC rockar, men alltså, man tar det ju på blodigt allvar. Det här är ingen, det är ingen lek. Jag kommer ju åka ner och hämnas i sommar sen. Igår så blev jag skitförbannad. Det kom ju folk överallt när vi sitter och smyger. Och igår kom det en fotograf och satt och hånflinade och fotade oss. Nu idag kom ett sms med dels bilden på när jag sitter sur som ättika och Jessica står med en bakåtvänd keps. Den skällde jag ut fotografen och nu skriver fotografen så här. Ska vi se. Tja, förlåt Magnus att jag störde dig igår i Linköping. Det var inte meningen att göra dig så arg. Jag får önska dig lycka till idag istället, snedstreck Andreas. Det är lite pluspoäng ändå på det. Ja, tack Andreas, det var gulligt. Men, du gjorde ett bra jobb för att jädra vad arg jag blev. Ja, jag har aldrig sett dig så arg. Det känns ju lite som att det börjar dra ihop sig. Det är bara två dagar kvar, sen är det jättefinalen. Sen, liksom, nu är det ju krig. Nu är det krig. Och jag tror vi ändå ska liksom dela ut ett varnande finger till... till de som står i vägen. Flyttar vi inte på er så kommer vi köra på er. Absolut, så är det.